94 minuten så får Gais ett tröstmål att ta med sig ifrån Gamla Ullevi, och det är Erik Johansson som trycker in det där målet, och Hugosson kan inte göra någonting. Det där var det fjärde målet den här säsongen ifrån Erik Johansson. Det slutar 2-3 till Gävle på Gamla Ullevi. Spår i detta nu alltså i två poängsledning i allsvenskan före Häcken. Men det blev en riktig kalldusch för boråsarna i andra halvlek. 69:e minuten. Då ser vi Erik Johansson får till ett jätteskott. Sitter upp i nedtaket. 1-1. Väldigt överraskande. Men Elfsborgs offensiv hade kommit av sig så här långt i andra halvlek. Och sen är August Gustafsson. Jakob Olsson hoppar över bollen. Och Erik Johansson. 1-1. Hans tredje för året. Skulle Elfsborg inte heller denna gång kunna vinna en match på naturgräs. Underläge, men nu tänds hoppet för hemmalaget. För där är Erik Johansson högst och nickar in bollen. Hans andra denna säsong. Och det är reducerat 1-2 i den 71:a minuten. Och spänningen stiger på Gamla Ullevi. Gais Kalmar numera 1-2. Frispark för Gais i den 34:e minuten och ett ganska tafatt försvarsspel av Malmö bäddar för Fredrik Lundgren. Lagkaptenen skjuter i stolpen. Erik Johansson hugger på returen och Gais tar återigen ledningen. Johan Dahlin, målvakten, är lite frustrerad över lagkompanens agerande, och Erik Johansson har noterat för sitt första mål den här säsongen. Gais leder 2-1.